Hej och välkomna. Mina damer och herrar. Vi sitter ännu en gång med micken i handen. För allt har gått sönder. Den här är ju då sönder. Mm. Nu går den inte ens på. Nej, men det är ödet. Ja, vi har lite tråkiga nyheter. Mm. För er som gillar podden är det tråkiga nyheter. För er andra är det väl bra. Eller... Nej, det är tråkiga. Okej, förlåt, jag förstår det. Det här är vårt sista avsnitt. Ja, du bara säger det. Ja, jag behövde droppa bomben. Jag tänker att det står i titeln också. Ja, det är sant. Det är sant. Det här är sista avsnittet. Hej då! Så tack. Gud, jag förstör stämningen. Nej, men vi vill inte att det ska vara tråkig stämning i detta avsnitt. För det blir bara jobbigt. Ja, vi har haft några underbara år. Mm. År, plural. Det är helt galet att vi kan säga. Vi har poddat i nästan 2,5 år. Ja. Med liksom... Vi ska kolla nu här. Många... Mm. Hur många avsnitt är det? Detta... Det här tar längre tid än vad vi tänkte. Detta är avsnitt 82. Vi kunde väl hållit oss till 100. Nej, men det är helt galet. Det är många avsnitt. Ja. 82... gånger 30. Alltså, våra avsnitt brukar ju ungefär vara 30 minuter. Ja. Genomsnittligt. Det är bara kul att räkna ut. Mm. Så 82 gånger 30 ungefär. Det är 2460 minuter. Och konstant babblande. Nej, ni har fått höra micken. Våra jobbar. Nej, inte konstigt att micken till slut bara inte orkar mer. Tyst, säger den. Men ja. Hur har det... Alltså, när vi började podda, då gick du i 8:an och jag gick i 9:an. Du skulle precis börja... Jag skulle söka till gymnasiet. Jag hade inte ens liksom sökt den. Och sen slutade det med att vi... Eller så här, från början, vi spelade in någon helt annanstans. Ja. Alltså från början. Ja, vi började ju podda innan jag... Alltså precis efter mina föräldrar hade skilt sig och jag skulle flytta. De här avsnitten finns ju kvar. Alltså alla avsnitt finns ju kvar. Ja. Och jag säger det här en gång... Alltså, in och lyssna på alla avsnitt. Alltså, det är så mycket avsnitt och ni kommer... Alltså, jag går in ibland och tittar på så här första avsnittet. Alltså, det är så stor skillnad. Ja. Alltså, inte bara röst och så, men alltså utseendemässigt. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Alltså, jag är så taggad. Det ska bli så roligt. Vad ska vi börja? Jag heter Adrian. Ja, men jag heter Klara. För er som inte vet... Alltså jag har ändrat lite så här hårmässigt och sådär, men Adrian, du har ju verkligen alltså blivit stor. Alltså, du har blivit man. Du har blivit en man. Ja, men alltså, du var ju verkligen en pojke när vi började podda, om man får säga så. Mm. Ja, ja, absolut. Hade jag sidobena då till och med? Det tror jag att du hade. Du hade ju inte så här långt hår. Nej, det vet jag. Men... Ja. Jag hade längre hår än så här. Jag har klippt mig sen dess. På 2,5 år har jag klippt mig. Jag har klippt mig faktiskt. Men vi har ju varit med om så mycket. Och när vi började poddavsnittet, vi kände ju inte varandra. Nej, första podden är ju verkligen andra gången vi ses typ. Ja. Det är helt galet. Ja. Eller är det andra? Jag kommer inte ihåg. Det var ju 2,5 år sedan. Så det var... Vi borde någon gång så här, om ett halvår eller så här, göra ett avsnitt där vi så här, reagerar på vårt första poddavsnitt. Ja, jag tycker det är lite hemskt faktiskt. Ja, det kanske är lite att vi sitter där så otroligt så här, ovana vid att prata typ. Och så nu har vi vant oss en främling typ. Ja, bara hej. Nu ska jag berätta. Och sen liksom, nu går vi liksom i samma skola och ja. Men det är så galet. Du har alltså... hittat du har liksom haft ditt första riktiga seriösa förhållande. Ja. Jag med. Alltså vi har gått igenom saker hela tiden med varandra kan man nästan säga. Jag är så glad att vi har haft den här podden. För att det gör ju att vi kommer ju alltid kunna titta tillbaka på exakt vad som hände i våra liv. Jag känner ju det redan nu när jag tittar tillbaka på avsnitt. Så här, ta bara ett random avsnitt. Mm. Så säger jag ju saker där som jag kanske inte så här kommer ihåg. Liksom, att jag har ens tänkt. Liksom. Och det är väldigt roligt. Och det kommer alltid finnas kvar. Ja, för er som inte känner oss, det är ju bara att kolla de där avsnitten så... Ja, det har ni en rätt bra inblick i våra liv. Alltid en speciell känsla när man kommer till framtiden och säger att de lyssnar på ens barn. För då, det är jättekul. Alltså, man blir ju glad såklart. Jo. Men man känner ändå så här, vad är det jag har sagt? Den här personen vet allt nu.
Men, har jag snackat skit om? Ja, tänk. Nej, men alltså, ja. Om du bara så här, reflektera lite över vad du har gjort under dessa 2,5 år. Alltså, vad har jag gjort? Jag vet inte ens var jag ska börja. Det har varit Bert. Jag har varit Bert, jag har varit Udda veckor. Jag har spelat in massa filmer och serier. Och, jag har fyllt både 15, byxmyndig, straffmyndig, övningskörningsmyndig. Mycket. Alltså det är mycket som har hänt liksom. Hörs jag eller? Typ så här. Prata här. Hallå? Ja. Jag tror det var så skönt på något sätt att bara få snacka. Ja, verkligen. Och bara så här, bara berätta hur man känner. För det är lite det vi har gjort hela tiden sen första avsnittet. Vi har bara berättat hur vi känner. Och berättat liksom våra tankar. Men vi känner väl liksom lite att vi... Alltså, dels, du har ju blivit vuxen. Men vi har väl eller också... rent lagligt vuxen, kanske. Ja. Jag vet inte riktigt på det, sådana mind. Faktorerna. Men... men vi känner väl lite att vi har sagt allt vi kan säga. Ja. För tillfället, liksom. Vi har liksom inte mer att ge. Eller, nej. Det har vi alltid. men vi är liksom... Ja. Vi har ju pratat om verkligen allt. Mm. Och vi har vänt och vridit på allt och vi har haft liksom... Jag kommer ihåg för typ den här musiken som jag har i introt och liksom det. Kommer du ihåg liksom när jag satt? För jag satt ju och gjorde den. Ja. Alltså den är ju min. Alltså den har jag gjort någon gång hemma. Jag måste typ hitta det projektet. Ja, det var skitkul. Jag kommer ihåg när jag satt... Det var inte länge sedan. Det var lite länge. Det var kanske ett år sedan. Och så skulle jag... Då försökte jag återskapa det. Bara som en kul grej. Och det kunde Introt. Jag inte göra. Introt. Så det var väldigt bra jobbat. Ja, tack. För att jag, alltså det lät fruktansvärt när jag försökte göra det. Ja, men, alltså, och tänk liksom om jag skulle göra ett nytt intro. Mm. Vad skulle det låta som det gör? Det måste ju låta bättre. Ja, det hoppas vi. Ja, det hoppas jag också. Jobbigt om det inte. Men jag har ju lärt mig så sjukt mycket sedan dess. Ja. Så att det tror jag absolut. Mm. Men det har varit... sjuka år. Mm. Och bara glädje att få podda med dig. Så att det har varit, Vi har valt de bästa åren också att podda. Verkligen såhär, de övre tonåren. Mm. När det händer så otroligt mest, mycket. Man är också tillräckligt mogen för att liksom sitta och bara berätta och våga berätta om ens liv. Och liksom öppna upp sig. Liksom. Mm. Du har ju berättat om allt möjligt liksom, som berör dig på olika nivåer. Och jag har också berättat det och nyligen om mitt breakup liksom, och du vet allt sånt där liksom. Så att vi är liksom... Allt finns här liksom, dokumenterat. Ja. Det är jättespännande. Jag bara tänker tillbaka så här på förra sommaren liksom. Mm. Det har vi också spelat in. Alltså vi har ju spelat in allt liksom. Ja. Och men det ja, så vad hände i september 2020? Ja. Skrolla tillbaka, titta. Bara kolla tillbaka. Ja. Nej, men det är helt galet och det är också en sån konstig känsla för att jag tänkte i början att alltså, att prata med dig är ju ändå så att prata med en människa. Liksom. Ja, tack. Men... Skönt att få veta det äntligen. Att prata efter. Med en kamera. Det tänkte jag skulle vara typ onaturligt. Mm. Att säga jag sitter bara och pratar med en maskin. Typ. Mm. Men... Jag tror det är så skönt att ha en podd med någon. Exakt. För att annars så blir det lite så här... Det blir inte en konversation. Nej men exakt. Utan det blir bara att du sitter och babblar ett... En monolog. Ja. Men jag har ändå känt att när jag, varenda gång man liksom har tittat in i kameran så har inte jag har verkligen känt typ att jag tittar på er som tittar, om ni förstår. Alltså jag tittar eller jag ser er liksom. Inte första gången, i första gången var det jättekonstigt. Ja, då kanske det var. Men, alltså, det kommer jag ihåg, snabbt. Det var så här. Yes, och där sitter lite människor där. Men du är inte van att titta in i kameran, som skådespelare tittar du ju oftast. Nej, exakt. Ja, åt andra håll det. Kanske. Ja. Nej, alltså det är, då, är det mer, då handlar det om att undvika kameran i skådespelet. Ja, alltså exakt. Titta inte in i kameran. Nej. Och nu ska man göra det. Ja. Titta på dem man pratar med. Ja, men det är helt galet. Alltså när jag tittar tillbaka... Jag var ju 15 när jag började podda. Och nu är jag 18. Mm. Det är liksom, jag har tagit moppe... jag var 16. Jag har tagit moppekort under tiden. Körkort. Jag ska flytta hemifrån. Det pratade vi om förra podden. Men alltså det är så otroligt mycket som har hänt under de här åren. Liksom. Ja. Och det... Ja.
Men det känns, jag vet inte, jag tycker bara det känns, och alla er som har lyssnat liksom. Ja, tack. Ni har varit så otroligt delaktiga. Ända sen, alltså verkligen, det var jag inte beredd på. Sen första avsnittet har ni varit så aktiva i liksom Instagram DMs och YouTube-kommentarsfältet. Och alltid skrivit vad, liksom, vad ni tycker är bra, vad vi skulle kunna göra bättre, ämnen ni vill att vi ska prata om. Alltså vi har verkligen haft... På tal om nästa resa, jag fick ett sms här från... Hi there, do you want a part-time job? Nej. Ja, klicka på länken, står det. Ja, klicka på länken, Adrian. Ser du? Shit, vad härligt. Då har vi lärt oss det. Då vet jag vad man ska göra nu då, efter podden. Då ska jag få en... Jag fick ett jobb här precis. Ja, men klicka på alla länkar. Om man klickar på länken, det står också. Lämna bankuppgifter. Ja. Shit, vad härligt. Då ska ta, ja, men du får ju lära den direkt. Ja, ja. Super. Nej, jag skojar. Nej, nej, men det är verkligen alltså... Alla frågor och också att vi har lyckats få ert förtroende. Mm. Att ni har kunnat våga berätta saker till oss. Mm. Ställa frågor till oss som vi har kunnat besvara anonymt i podden. För jag tror det kräver ju också rätt mycket liksom, att bara öppna upp sig. Liksom. För att jag tror som människa är man van med att, såklart beror på, men att man håller mycket för sig själv liksom. Ja, men det var det verkligen också... helt otroligt känsla av att få folks problem liksom, i ens egna händer. Men också skönt att få höra andras problem. Mm. För man kanske har liknande problem. Verkligen. Eller kunna svara så att ni får ett annat perspektiv på problemet. Eller på liksom, jag tror liksom det har varit... Det har verkligen känts som en familj. Alla har verkligen hjälpt åt. Mm. Och vi har berättat liksom om... allt som rör tonåren och våra egna privata liv liksom, och reflekterat utifrån det och kring livet som tonåring. Mm. För det händer så mycket och man är med om så mycket, och det är väl också den perioden man är lite förvirrad och försöker komma in i den stora verkliga världen. Mm. Och då har det alltid varit skönt att kunna liksom snacka och off-cam liksom också när vi inte spelat in, bara ha dig som person och kunna prata, och du vet, när vi sitter här och hällt upp vatten och gjort kaffe liksom, och bara sitta här och bara ha någon att snacka med lite och bara Det har varit verkligen skönt. Nej, men det har varit, ja, jag håller med, och det försvinner ju inte för det. Nej, vi det går gör ju i samma skola. Ja. Nej, men så det är ju det enda som förändras är ju att vi inte träffas regelbundet på samma sätt. Alltså hemma liksom. I podden. Men ja. Nej, gud, vilka... Men vi tänkte ändå att vi skulle dra våra riktiga liksom klassiker. Ja. Vi har dragit tillbaka de tre snabba, hörni. För er som minns. The OGs knows what the three snabba are. De som aldrig brukar vara snabba. De som brukar ta halva podden för oss att svara på. För att vi ska diskutera. Men de är tillbaka idag. Har du dem? Sista gång. Jag har dem. Du har dem. Ska vi köra dem direkt? Jag tycker det. Är du beredd? Det var så länge sedan. Sista. Okay. Sista tre snabba. Har du värmt upp? Mm. det där är inte okej. Förlåt. För er som inte gör sånt. Okej, är du beredd? Pop eller jazz? Pop. Jag har alltid tyckt olika. Från första avsnittet till sista. Godis eller glass? Godis. Glass. Det låter som att jag säger det bara för att inte låta som det. Ja. Men jag menar... Men jag fattar, nej. Jag är tvärtom. Nej, jag tycker godis. Det är inte så lika där. Och sista. Cola Zero eller vanlig cola? Cola Zero. Nej, nu ska du. Nej, Cola Zero. Okej, okay. Vanlig cola. Seriöst? Men Cola Zero smakar ju inte gott. Jo! Det smakar ju som... Jag tycker Cola Zero är mycket godare än vanlig cola. Det smakar alldeles för sött, typ. Nej. Nej. Du kommer inte kunna förändra. Alltså jag... Nej, absolut. Nej. Det. Grupptryck, det är... Det är ingenting vi faller för. Nej. Så att, försök inte. Men det var ändå bra att vi följde traditionen att vi aldrig kan svara likadant. Tre snabbt. Oh, det där gick ändå ganska snabbt. Ja. Oh. Ändå? Ja. Oh. Oh. Vi har ju haft många tre snabba. Alltså vi har haft så många tre snabba att vi, alltså det har varit, det har mjölkat. Ja.
Alltså vi har haft allt. Säg någonting, vi kommer ha haft det. Ja. Nu när du sa godis och glass, då började jag tänka. Vad tänker du? Jag menar, jag glass är ju gott. Eller vad tänker du för glass? All glass. Nej, alltså så här, jag skulle säga att tutti frutti glass, nej, tutti frutti godis, det är den original godaste godisen förresten. Den slår ju liksom en pigelin. Ja. Men Häagen-Dazs Häagen-Dazs Häagen-Dazs, man måste ta det så. Deras så här, de har en så här biscuit caramel typ smak. Alltså den är gudomlig, den slår ju. Alltså, alla godisar i världen. Jag brukar ju äta sån här salted caramel. Oh, yes, det är det alltså, bästa som det finns. Alltså du vet, vi kan alltså kom hem till oss. Vi har tre stycken såna alltid oöppnade. Alltid oöppnade. Det är bara att ta. Alltså så här, varje kväll. Men vilket märke? Jag vet inte vilken märke. Den godaste. För jag älskar det. Det finns någon. ICA har ett eget märke. Inte liksom ICA Basic, utan det är bara ICA typ så här. Jag vet inte om det. Jo, jag tror det är bara så här karamell. Ja, den eller salt karamell. Ja, den är så god, den är så god. Jag tycker den smaken är god. Och speciellt i Spanien. Ja. Då är den ännu godare. Alltså när det är varmt. Ja, jag har glass alltså. Men i Sverige, ja, jag tycker ändå godis. Jag ska hålla mig till det så. Vilken godis? Vad drar du åt för håll? Jag gillar sura godisar. Ja, jag med. Jag med. Ja, i alla fall. Vi ska också dra veckans musiktips. Ja, just det. Nu drar vi alla liksom. Vi kommer ta allt vi har gjort. Alla våra segment. Det är inte så många. Men vad säger du? Jag vet inte. Nej. Det här är kista liksom. Det här måste vara bra. Alltså jag tänker ta en låt jag redan har tagit. Bara för att avsluta med min all time favoritlåt. Alltså det är liksom, den kommer aldrig gå ur tid. Jebba. Evergreen. Alltså låten heter Evergreen. Artisten heter Jebba. Jag har haft den tidigare, kanske till och med två gånger tidigare. Det är för att jag inte tröttnar på den. Jag har hört den. Ja, den kommer aldrig bli dålig. Nej. Det var mitt sista vecka. Jag tar liksom ett så här, ett coolt. Ja. Till skillnad från dig. Okej. Okay. Men jag tar We Are The World. Ja, ändå bra. Maffigt. Men du vet, den med alla artister, den är jättegammal. Alltså, det är bra, det var bra avslut. Ja. We are the world. Jag tycker den är så cool. Ja, jag lyssnar på den idag. Jag tycker den är fet. Den är fet. Bra. Yeah. Bra avslut. Vi ska också ha en fråga. Den här veckan går vi tillbaka till en klassisk tonårsliv-fråga. Hej Adrian och Klara. Vi älskar er podd. Det är den bästa podden i hela... Nej. Du lade till lite. Lite extra spice. Det finns en kille i min skola som tar samma pendel som jag varje dag. Jag måste bara säga att jag älskar det så mycket. Så. Speciellt Klara. Speciellt Klara. Men gud, ja. Nu började du skriva mitt i... Kör från början nu. Okej, förlåt. Så får vi ett sammanhang. Det finns en kille i min skola som tar samma pendel som jag varje dag. Penna? Pendel! Ja, förlåt. Pendeltåg. Han tar samma pendel. Han bara tar den varje dag. Samma pendeltåg som jag varje dag. Vet inte vad han heter eller vem han är, men jag måste ta reda på det, för han är så snygg. Har ni några stalking-tips? Jag har stalking-tips. Vänta, visste man ingenting? Nej, hon vet att han går i skolan. Okej, så han går i skolan? Exakt. Och där, det är ett bra tips, för att det gör ju att du nu kan utnyttja att ni går i samma skola. Och sök någon, upp skolan på Instagram. Någon följer honom. Alltså någon följer honom. Sök upp allt du kan komma på. Elevkårens Instagram. Elevkårens Instagram. För elevkåren, titta på alla bilder du kan hitta. Mm. Så där det kan finnas ett namn. Du, eller bara ett halvt ansikte. Ja. Därefter kan du bara fråga runt. Exakt, vem är den här snubben liksom? För du vill ju inte vara den som tar bilden. Det blir lite, det är för stalking. Får jag bara ta bild på dig? Jag visar min mamma vad min framtid är. Nej, men alltså, jag skulle säga, Instagram är ju alltså the place for stalking. Annars? Hitta.se. Hitta.se. Det är the place. Alltså the place. Nej, men jag skulle, alltså också, nu vet inte jag, det är ju nya lagar kring... Om de tar samma pendel. Ja.
Följ bara efter. Nej. Ja, det är lite för. Ja, det kanske är för. Kanske. Det ska vara lite diskret, okay, kanske. Okay. Eller? Ja, jag höll för efter. Det beror på var ni är på väg. Jag vill stå utanför. Nej, man ska inte följa efter folk. Nej, det gör man. Jag gör inte det. Nej, det är inte bra. Nej, men... alltså så här... alltså, nu för tiden så har man väl inte skolkataloger, tror jag. För det är ju någon ny så här GDPR-lag. Att men, vi gör väl inte det? Så. Nej, vi får inte ens ta skolfoto. Fast jag tror vissa skolor gör. Vissa skolor gör. Vi tar ju egna skolfoton, gör vi varje år. Man får bestämma det i klassen. Ja, rekommenderar att göra det. Alltså bara privat, samla klassen på typ mentorstiden och ta en bild. Jaha, men inte så här seriöst. Nej, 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 utan bara i klassrummet. Ja. Bara för att ha bilder. Ja. Men det har vi säkert. Det, ja, det är roligt. Men i alla fall, om det inte finns en skolkatalog, för skolkatalog, då har du ju det. Ja, det är det optimalt. Alltså då har du ju exakt vilken klass han går i. Sekt om personen är sjuk den dagen däremot. Ja, men då kommer det stå vilka namn som inte var där. Och sök då... upp alla namn som inte var där. Du har gjort det här förut. I alla klasser. Ah, nej, men sen så hittar du någon som följer honom. Då är det gjort. Eller så drar du bara en... Du förresten. Ja. Jag sätter i skolan. Vilken klass går du i? Ja, ah, kul. Jag går i den här klassen. Ah. Vad heter du? Tjena, trevligt. Ja, det kan eller så man drar göra. Du bara den. Eller så går du igenom allt. Eller så sparar du tid helt enkelt. Men ja. Bara. Nej, men gå absolut. Det bästa är väl bara att gå fram egentligen. Men om det inte går så. Det sköna är ju liksom att börja följa någon på Instagram. Det går ju att hitta någon på Instagram. Det är lite konstigt. Nej. Du, alltså den här människan som jag alltid råkar åka tåg med, eller ett pendel då med. Vad är det för ingenstans? Ja, men det hade varit konstigt om de inte gick i samma skola. Om de bara helt plötsligt började följa någon. Ja, alltså, de har stalkat ut. Gått in på SLs kameror. Kusinens hunds syrra, liksom. Nej, men så här, face-identifierat honom. Liksom. Ah, nej, men då skulle jag väl säga, bara, gå fram, absolut. Jättebra idé. Eller tack. Stalka upp. Men alltså, bästa stalking-tipsen är ju bara Instagram. Vi avslutar med att berätta hur stalkar man någon. Oh, ja. Vi vill inte uppmuntra stalking. Det är ju inte bra. Inte. Men alltså inte så här, du vet, alltså stalking. Du vet att ha en stalker. Nej. Men, alltså, men vi uppmuntrar, inte på Instagram, vi uppmuntrar ju Instagram stalking. Det gör vi absolut. Där tycker jag att vi avslutar. Nej, men alltså nu vill man inte säga hejdå. Nej, känns som ett stor grej. Vår podd finns ju då kvar. Ja. Glöm inte att lyssna på alla 82 avsnitt ute. Tänk om jag säger fel. Nej, jag tror jag säger rätt. 82 avsnitt ute. Ja. Lyssna på dem. Ja. Gå in och på Talk Random. Vi följ oss om på allt. Sociala medier. Vi finns ju kvar som människor. Vad har vi pratat om egentligen genom allt? Vi har ju pratat om... Jag har pratat om alldeles för mycket. Ja, men... Ja. Jag har ju tagit upp namn. Har du? Nej, det har jag kanske inte gjort. Men jag har ju verkligen... Alltså varenda kille jag var på G med där i början pratade jag ju. Ja, det kommer jag ihåg. Det var alltid någon ny kille. Och det är inte okej, tycker jag. Jag pratar om det. Ja, ja. Man har lärt sig lite också. Man har lärt sig. Och till slut hittade jag ju en rätta. Så det var ju skönt. Men... Nej, men har ni någon så här tanke? Så här, jag skulle vilja höra... Har de snackat om det här? Mm. Ja. Då har vi säkert snackat. Ja. Så att sök bara på tonårsliv och sen ämnet så har vi säkert. Eller så scrollar ni bara igenom. Det är bara 82 avsnitt så det är bra. Ofta brukar ju våra titlar typ ha att göra med det vi pratar. Inte alltid, men ibland. Typ. Ja. Hörrni. Vår podd finns på YouTube där ni kan se oss i verkligheten. Den finns på Spotify, Acast och iTunes. Adrian, Marcus, vad heter du på sociala medier? Jag tar det långsamt. Jag heter Adrian Marcus på Instagram, Spotify och YouTube. Jag heter Adrian_Marcus på TikTok och Snapchat. Jag heter Klara.mp3 på Instagram, Klara.almstrom på TikTok och Klara med stora bokstäver på Spotify. Ja, det är nästan som att man fäller en tår. Ja, den här har vi sagt många gånger. Har vi sagt vi har, så i varje Vi har misslyckats några gånger också. Ja, det har vi absolut gjort. Jag vet inte. Jag har bytt användarnamn på Instagram också under den här tiden. Så lyssna inte på första avsnittet och tro att ni ska hitta. Nej, det är Instagram. Det kan ju ni kolla.
gå in på första avsnittet och se om vi har sagt samma saker. Vad mer kan vi prata? Nej, men okej, vi måste avsluta. Vi kan inte sitta här så här länge. Hörrni, vi älskar er alla. Tack för allt. Men gud, nu börjar jag nästan gråta. Nej. Adrian, vi avslutar med en kram. Puss och kram. Tack. Hejdå, för allt, hörrni. Hej då.